Ja, nu har vi bränt den, för vi ska ta studenten. Det kommer bli kalas, så lyft upp era glas. Häll i lite mera, för ingen mer studera. Jag bara håll igång, hela veckan lång. Check this out. Inga mer läxor när ingen är med last. Det vi står i väntan, det är en evig rast. Så ta den sista stunden och festa allt du har. För det är vi värda efter 3 års långa dagar. Attention. Studenten Abdirashid Nour مرة وكوتاني لنا وحن إله كعبر يقول كأجر تسكول كعدمسي إن الحلو سي سعودين على الجلال في ذنبي مستقبل كان على هذا كان البيت هذا إن أبو ما حسن السلام عليكم ما قصة ولا قصة صغيرة في البداية السلام عليكم قال فنحضرنا في البداية